Ja, då får jag hälsa er hjärtligt välkomna till den här FBK-soffan som ikväll gästas av huvudtränarna Rickard Johansson och Viktor Olsson och även Oskar Jansson, en trogen FBK-profil. Jag tänkte vi skulle börja prata lite grann om den här resan till division 2. Det har ju onekligen gått bra för FBK genom åren. Först upp till division 3 och sen även 2an. Det var så att Andreas Johansson slog med signalen en höstdag och sa det, vad gör du nästa år? Och sa det har jag inte en aning om. Jag ska avsluta min säsong med Ölme först. Ja, men du, jag har en jävla rolig grej. Vill du vara med och ta över FBK med mig? Ja, tänkte jag. För i alla fall höra vad de har att erbjuda och vad det finns i klubben. Och efter ett antal möten och lite fikor och några öl med Andreas så bestämde vi oss för att vi kör på det här. Och vi bestämde väl egentligen då att laget går före allt. Vi ska ha jäkligt roligt. Det är kravet vi har. Att det ska vara roliga människor och vi ska ha jäkligt roligt på träningar och matcher. Det var kravet. Och så har det ju blivit och det är det vi har byggt våra framgång på. Att vara lojala mot laget och ha jäkligt roligt. Och det är det vi fortsätter bygga på i år också. Hade du då någon förväntan att ni skulle gå upp i division 3 eller vad? Ja, målsättningen var ganska klar att vi skulle upp i 3an. Den målsättningen var klar från början. Men att vi skulle upp till 2an efter bara några säsonger, den tanken hade vi inte. Utan det var mest, nu ska det vara jäkligt roligt och vi ska få upp den här höjden till 3an. Så jag fick det också. Ja, vi lyckades. Det var lite bilder. Jag tänkte att vi skulle visa här över det. Och hon har rullat upp i högra hörnet. Det är lite guldbilder ifrån Ängerid faktiskt. Det var ju den sista avgörande matchen för FBK på den tiden. Kommande säsong då i division 2. Det var ju ett tag sedan FBK hade ett avlag i division 2. Vad har du för tankar kring det, Oskar? Det ser oerhört roligt faktiskt. Förra division 3 tyckte jag vi var klart mycket bättre än alla lag. Och division 2 i år, det ska bli, ja det är verkligen ett snäpp upp och trycka. Och jag tror att det är det vi har haft som mål nu under 2 säsonger faktiskt. När vi spelat i 3. Hade 2 som vi ska vara i. Så att, ja, ett motiverat gäng nu så knappt år under. Så att, ja, det börjar bli förberedda. Och du är också tillsammans med Viktor ansvarig huvudtränare för det här gänget. Vad är dina tankar och funderingar kring serien i division 2? Att det kommer att bli lite snabbare. Det kommer att vara lite intensivare, lite tuffare. Vi kommer att spela mer matcher. Och vi mentalt måste vara förberedda på att vi kanske inte kommer att vara ett lika spelförande lag som vi har varit de tidigare säsongerna. Och att vi som grupp behöver att vara nöjda med att vi ska åka till vissa matcher utan att tro att vi ska kunna äga hela matchen och spela ut och göra 5, 6, 7 mål ibland. Utan för vår del så handlar det om att få ihop vårat gäng och ta så många poäng som möjligt. Och utifrån det sen får vi se hur långt det räcker. Jag har också gjort ett antal nyförvärv inför kommande säsong. Några som vi skulle vilja nämna? Alltså vi satt här i höstas och tittade på hur truppen såg ut och hur vi ville att den skulle se ut. Och utifrån det sen så har vi gjort ett antal nyförvärv och vi har värvat spelare till division 2 och vi har värvat spelare till division 4. Men därmed inte sagt att alla spelare kommer att tillhöra det som vi har värvat, utan någon kan ta kliv, någon kan behöva gå ner och spela division 4 och så vidare. Det är inte ristat i sten vart man spelar. Men eftersom vi har en så stor trupp som vi har så har det känts nödvändigt att göra nyförvärv till hela träningsgruppen, både till division 4 och division 2. Men det är klart att bröderna Fältsten förgyller ju närvaron med sin närvaro förgyller de tillvaron för oss i omklädningsrummet. Det är ju Jakobs småbröder, Fältsten, en gammal FBK-kille som har sin historia i omklädningsrummet, och de är väl värt att nämnas.
Sen Fredrik Törnqvist som har kommit tillbaka från Norsholmen. Naturligtvis också spännande att följa hur det kan gå. Och sen så en kille som dök upp efter några veckor sedan som heter Eddie Johansson från Skiljebo. Som kan bli en ganska spännande bekantskap på Norsholmen. Men som sagt, det är väldigt många nyförvärv. Och det är svårt att räkna upp allihopa, men det är de som jag spontant kommer på. Jag vet inte om Victor har någon annan som du vill nämna. Ja, jag har ju spelat med Mattias Wahl, KBK, under några säsonger och han har en fantastisk period att vara med och skjuta upp laget i division 1. Och har väl haft lite tyngre perioder med skador och så. Men det ser väldigt intressant ut och jag hoppas att han får tillbaka glädjen i år. Men som sagt, vi har gjort många nyförvärv och alla nyförvärv som vi har stött på hittills, de är med och bidrar på sitt sätt. Och de har kommit in väldigt bra i den här gruppen, i den här FBK-familjen som vi kallar oss för lite grann. Men det är faktiskt något speciellt att tillhöra den här gemenskapen och vara med och bidra till att det här utvecklas och blir bra. Så det är många som har kommit in och många som har gjort det väldigt, väldigt bra. På många sätt och vis. Då kommer vi onekligen in på en intressanta fråga om träningsmatcherna. Vi har ju avverkat ett antal bakom oss och det är inte färdigspelat än, de som är inbokade. Vad har du för tankar och funderingar kring de träningsmatcher som vi har haft? Vi har haft senast här då emot Kumla och dessförinnan mot Nora. En vinst och en kryssmatch. Ja, vi har ju en match innan där också mot KB Karlskoga som vi faktiskt har spelat och spelat oavgjort mot också. Som vi kanske inte ska dra så stora växlar av den matchen. Men Nora-matchen visar vi att vi behärskar ett anfallsspel. Att vi behärskar och styrar matchspel och att vi fortfarande är ett bolltryckt lag som vill spela fotboll. Men det som framförallt slår mig när vi möter Kumla är att vi klarar också av att hantera ett ganska försvarsspel som vi inte kanske har tränat så mycket på genom åren. Men vi genomför den matchen relativt bra sett utifrån förutsättningarna. Det är många nya spelare som kommer in som vill visa sig. Så det har varit egentligen 2 matcher med 2 helt olika karaktärer. En där vi är väldigt spelförande och en match där vi kanske är lite mer för att försvara oss. Men vi gör det bra i båda matcherna. Sen finns det alltid saker att utveckla i de här matcherna. Men det är det träningsmatcher är till för. Då har vi ju kanske en av de mer intressanta träningsmatcherna som kommer att äga rum under morgondagen på bortaplan emot Degerfors. Vad har du för tankar och funderingar för den matchen? Ja, det blir väl en av årets kanske tuffare matcher. Forsborg kommer med ett bra lag imorgon. Jag har förstått det, så att det blir nog springa och säkert blir en försvarsspel som behöver tränas på. Nu har vi en träning här ikväll då, för morgondagens match. Hur förbereder man sig för en sån speciell match som ändå får kalla det? Ja, träningskväll blir väl ganska lätt, hoppas jag på. Men det är väl en motivator bara att låta dig först, att jag tror inte man behöver tänka så mycket, utan när signalen går imorgon så är man faktiskt redo för match. Victor, har du några tankar och funderingar? Ja, alltså det är en bra match, men det är fortfarande en träningsmatch. Jag tror de flesta har mött Degerfors några gånger faktiskt. Men det ska bli en rolig match. Det är kul att mäta sig mot det bästa laget i Värmland och ett lag som ändå har som mål att ligga i mitten av Superettan nästa säsong. Så det blir en bra värdemätare för oss, definitivt. Då får jag tacka så mycket för att ni har gästat FBK-soffan och önskar stort lycka till matchen imorgon som kommer att äga rum på bortaplan.